Vad ska vi dricka? Antagligen är någon stridsvatten och nödligare. Eller typ tvätta sig och grejer. Kolla upp där. Jobbigt när det kommer ett tåg bara. Nej, det gör jag inte så ofta. Man kan sova emellan eller? Allvarligt. Men vadå? Och fin. Vad jävla dammigt där nu. God morgon! Fy fan vad jobbigt. Nej, det var ganska stopp där alltså. Var det en fläkt eller? Alltså det var så här med snurrande trumma. Och den, fan vad det regnade grus. Då var vi på väg ut. Fy fan vad fan. Överträdelse bestraffas med dagsböter eller fängelse. Okej, ska vi gå med? Fy fan, underbart. Vi får fängelse allihop.